10 då. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Här går du vänster. Så har vi varning, högersväng med sten inner. Här. Så går det vänster här bakom, va? Så har vi vägbyte 45 höger. Och så har vi vägbyte vinkel höger. Här. Tjusigt, kom igen! Håll i, håll i! Och håller du i här med så kommer den höger efter. Det går fint. Det är bra, Vicky. Ser ingenting här. Det går fint. Så håll i över mål bara. Så, här var. Ja. Jag vet inte, det gick lite fel kanske. Ja, lite grann kanske.